sådär premiär för en sak som jag inte har gjort alltså på 25 år som jag har jobbat inom högskolvärlden. Föreläsningen fredag eftermiddag. Men det ska väl gå bra i alla fall, hoppas jag, prata lite om metoder och parametrar. Det är inte så många bilder här, utan jag kommer väl förhoppningsvis lyckas att live-programmera en hel del under den här föreläsningen. Vi får väl se hur det går med saker och ting. Så ska jag inte dra över. Vi ska sluta vid 3, för sen ska vi ha korridorsfest. Så, då ska vi se. Det är bra för man har rätt fönster också. Så metoder, och det här är ju inte någon större skillnad alls egentligen gentemot JavaScript. Allting är sig likt. Det enda är väl att man kallar inte funktioner saker och ting, utan det är ju metoder. Eftersom vi inte kan ha några lösryckta. Vi kan inte ha några lösryckta funktioner, utan allting måste ju tillhöra en typ på det ena eller andra sättet, och då heter det metoder här i, precis som det gör i JavaScript också. Alltså. Och här har vi också parameterlistor. Komma separera parametrar. De kan returnera saker och ting, de här metoderna också. Det vi skickar in till metoderna kallar vi argument, och när vi jobbar med datat som vi har skickat till en metod inuti metoden så kallar vi den parameter egentligen då. I JavaScript så kan jag anropa en metod och skicka med valfritt antal argument, inget eller hur många som helst. Alltså det går bra att anropa metoden vilket som. Så är det inte här i C#, utan är det som så att en metod talar om att den ska ha 3 stycken parametrar, då måste jag skicka med 3 argument också. Om det nu inte är som så att någon av de här parametrarna har standardvärden. De är så, att säga, så kallad optional då, så att det är valfritt att skicka med det där. Precis som i JavaScript så är det viktigt med ordningen. Man måste anropa eller skicka med informationen, argumenten i den ordningen som parametrarna anger. Om det nu inte är som så att man använder namngivna parametrar som vi ska titta lite närmare på också. Om vi nu tittar på metoder och vad de returnerar för någonting, så alltså i JavaScript så är det ju så att det är som så att vi inte uttryckligen skriver att en funktion i JavaScript returnerar ett värde, så returnerar den som standard undefined. Här så måste vi tala om att en metod inte ska returnera något värde, eller om den ska returnera ett värde. Ett metod som inte returnerar ett värde är en så kallad void-metod, då är returtypen void då. Som vi ser här exemplet lite längre ner här, så står det void framför main här, och det betyder helt enkelt att main-metoden inte returnerar något värde. Medan den här som heter getUserInput, den returnerar en sträng. Den kan inte returnera någon annan typ av värde just än en sträng, eftersom det står så här. Det står ju static string getUserInput, och string där är returtypen som den här funktionen har. Om det nu är som så att man inte riktigt vet vad en funktion kommer att returnera för något data, hur löser man det då? Jo, då kan man använda sig till exempel av returtypen dynamic, men det bör man ju undvika. Som sagt, så en metod som inte returnerar något värde, ska returnera något värde, jag har returtypen void. Den kan trots detta innehålla en return-sats, men den får ju inte returnera någonting, så man får bara skriva return semikolon, så som det står här. Då returneras det inget värde, men alltså, trots att det är en void-metod, alltså, så kan den innehålla en return-sats. Och är det som så att vi talar om att returtypen ska vara int, då kan den inte vara någonting annat heller, va?
så försöker vi returnera ett flyttal ifrån en metod då, som talar om att den ska returnera ett int, då får vi att det blir fel, alltså cannot implicitly convert type double to int och så vidare, vad det nu står i felmeddelandet man får fram här. Så det här med typer, återigen, det måste man ha bra koll på när vi sitter och jobbar med C#. Annars är det mesta sig likt. Då vi väntar lite med det där, så ska vi ta och titta på ett exempel som finns i boken. I kurslitteraturen ska vi bara leta reda på. Och vi kör Studio Code. Stänger den där välkomstskärmen. Och sen så ska vi öppna en annan katalog. Vi ska ta och jobba i. Och här ska vi köra något demo, så jag tar och skapar en ny katalog som jag kallar just demo då. Och sen så ska vi gå in i den katalogen och välja den. Så där, tomt katalog, inga filer överhuvudtaget. Så ska jag ta och öppna terminalen, Ctrl Ö på mitt tangentbord. Och sen .net new. Console. Så där, och skapar den en ny projektfil csproj, och sen så skapar den en program.cs också dessutom. Har man allting installerat och fungerar på ett bra sätt, så vill den skapa lite saker åt mig här. Bland annat så ska den ladda in alla paket som den behöver. Och ja, jag vill ha den möjligheten. Och då skapas VS Code här. Det som innehåller launch JSON och så vidare. Allting förberett. Som du behöver, och då kan det vara bra att vi provkör det här också. Så vi bara ser så att allting fungerar, så då borde det komma ut Hello World. Allting funkar bra. Då ska vi ge oss på det här lilla exemplet då. Slakta det här lite, ta bort lite kommentarer. Sådär. Det här lilla exemplet handlar om då från kurslitteraturen kapitel 4 på sidan 169-170. Lite annorlunda är det väl, men det är utgångspunkt ifrån det i alla fall. Så handlar det helt enkelt om att vi ska titta på lite metoder. Tanken är här att då ska vi titta på det här, och vi ska ta och strukturera om den här koden lite grann, eftersom det finns saker och ting som man kan jobba lite med här. Men det som vi kan se här hur som helst, det är att vi har ett antal metoder.
De metoderna som vi skriver hittills, alla de metoderna måste det stå static allra först för. Eftersom vi inte ska behöva instansiera ett objekt för att kunna använda oss av metoderna. Vi ska kunna anropa de här rakt upp och ner. Så då har vi metod som heter getUserInput, en som heter getFullName, en som heter getInitials. Och sen displayGreeting dessutom. Och då har vi returtypen, namnet på metoden. Lägg märke till att det inleds med stor bokstav här. Så brukar man inte namnge det här när vi skriver JavaScript, utan då börjar man med en liten bokstav. Men i C-sharp så namnger vi metoderna inledningsvis med stor bokstav. Och sen så har vi då parameterlistan. Och i namnet på parametern, det är prompt, och sen precis innan där så är vi tvungna att skriva typen här i C-sharp. Vi kan inte bara skriva prompt här, utan vi är tvungna att skriva typen också. Fullname har två parametrar, likadant med nästa metod här, likadant med den sista metoden. När vi anropar de här då, ja, då är vi tvungna att skicka med exakt de argumenten som vi gör här. För jag menar, jag kan inte skicka med färre till exempel getUserInput än vad jag gör. Jag måste skicka en sträng exakt. Jag kan inte skicka in ett heltal, jag kan inte skicka in en array, utan det måste vara en sträng. Så försöker jag anropa getUserInput här utan att skicka med någonting, så blir det fel helt enkelt. There is no argument given that corresponds to the required formal parameter prompt. Så vi måste alltså ange exakt de argument som parameterlistan säger åt oss att vi behöver använda oss av. Sen om vi nu tittar på den här getUserInput, det här är en rätt så traditionell implementering. Vi har en lokal variabel input här. Den är bara synlig inuti metoden getUser. Sen så efter att vi lämnar getUser så går den upp i rök. Precis på samma sätt som prompt här. Det är också en lokal variabel inuti metoden getUserInput. Precis som i JavaScript, va? I alla fall om ni i JavaScript deklarerar variablerna med lätt och så vidare. Men det beror på lite hur man gör saker och ting där. Men vi kan ju ändra på den här lite grann så vi får lite mindre kod. Vi strukturerar om den. Lite grann i alla fall, va? Det ska väl fungera bra att anropa den. Get full name. Okej, det kan vi också göra om så vi slipper ha en extra variabel. Vi tar ett litet test där också. Det finns ett annat alternativ till att köra med string format som kommer i C# 6.0. Det blir väl lite enklare kanske att skriva. Så där. Lite annorlunda syntax bara. Den tillämpar vi redan här nere i den. Här har vi en void-metod som innehåller en return-sats. Det behöver inte vara det. Det behöver inte stå längst ner, så det kan vi också ta bort. Här har vi ett antal olika metoder här som innehåller olika mycket kod. Vi har ju getUserInput som innehåller två satser, men de resterande tre metoderna innehåller bara en enda sats, och då kan vi förenkla det här.
Så det finns lite olika syntax för att skriva metoder, med andra ord. Och när man använder sig av den här operatorn då, så behöver man inte skriva någon return-sats, för den satsen som står där, det är den som kommer att returneras, om det är som så att metoden kräver det. Så har vi kottat ner det här lite grann i alla fall. Och så kan vi väl provköra här nu då. Nu har jag inte jag ändrat på någonting här i konfigurationen här när jag kör koden i Visual Code. Och har jag inte gjort det, då kommer alla utskrifter, all inmatning att ske i det här fönstret då som heter Debug Console. Problemet med det är att den inte kan ta emot text som man matar in här. Så det här är ingen framkomlig väg. Utan istället då så måste vi se till att gå in i VS Code och i Launch JSON, och sen så får vi tala om här att vi inte ska använda oss av Internal Console, utan en extern terminal. Eller om man kör internal terminal går det också bra att göra. Då kommer den dyka upp i det här fönstret istället när vi kör koden. Heter den inte så? Integrated heter den. Sådär, och då kör vi det här på nytt igen. OAE fungerar jättebra. Då har vi exekverat koden. Det som händer var här helt enkelt: hallå där, skriv in ditt förnamn, skriv in det, skriv in ditt efternamn och sen get full name, get initial och sen så display greeting. Det var det som exekverades här. Och det som jag vill visa här då, det är just det här med att man är alltså tvungen att gå in på Launch JSON här och ändra det som står vid console, va? Att man ska få det här att fungera så vi kan köra programmet. Kör man det här med external terminal istället. Så dyker upp i ett externt fönster som är ser ut så här i alla fall när man kör Windows operativsystemet. Och när man exekverar koden så stängs fönstret på automatik då. Om man väljer att ha en extern terminal så då kan man lägga in en read key så slipper man att fönstret stängs. Då hinner man se vad som står i fönstret också dessutom, men jag ställer om den här igen till. Och det jag gör här nu, då behöver inte jag komma ihåg allting, utan jag trycker helt enkelt i alla fall på Windows operativsystemet kontroll mellanslag så får jag upp en lista med de möjliga värden som finns. Och jag skulle välja Integrated Terminal där. Så. Där. Men andra ord på metoder, det är ingen större skillnad, återigen, jämfört med hur det är i JavaScript. Det stora skillnaden är här att de har en returtyp, och returtypen måste alltid överensstämma med det som man returnerar ifrån metoden. Vi kan skicka in information precis på samma sätt som i JavaScript via argument så att de hamnar i de olika parametrarna. Är det som så att vår metod talar om att det ska finnas, att det finns, att vår metod har en parameterlista kanske om två parametrar, då måste jag anropa den här med två
argument. Men så finns det ju lite alternativ som man kan ta och jobba med här. Som vi har Ellen här nu då, och som heter Nu i efternamn. Så kommer jag ju få tillbaka såklart här att full name kommer jag ha värdet. Eller nu. Jag kan ju alltså inte anropa den här getFullName på något sätt utan att ange två stycken strängar här. Men det går faktiskt att fixa till så att det ska vara möjligt att göra. Jag kan ju ge mina parametrar standardvärden då, precis som man kan göra i JavaScript, ja. Nu går det jättebra att anropa den här, för det kommer att returnera nu då vid ett anrop av getFullName, så kommer Ellen att överföras till fname och Lname, som inte skickar något värde till, får standardvärdet som jag har definierat här, nämligen n, så den kommer att returnera alltså Ellen n. Ska vi sätta en brytpunkt också kanske. Tänk om det är nu som så att jag vill faktiskt skicka med efternamnet först av någon korkad anledning. Och sen därefter förnamnet då. Men gör jag på det här viset så kommer nu att överföras till fname och ln kommer att överföras till lname. Men jag kan ju använda namngivna parametrar här, så här kan jag skriva lname colon fname colon. Och effekten av det där, det blir ju då att de överförs till rätt parameter. Så fullnamnet kommer vara LNU i alla fall. Så defaultparametrar går jättebra att ha. Vi kan kasta om ordningen genom att använda namngivna argument som vi skickar med. Men sådana här saker det brukar man inte hålla på med. Men möjligheten finns i alla fall. Nu har jag ju tagit och skrivit all kod här i en enda fil också. Men det är ju sällan som vi gör på det här viset. Utan vi vill ju dela upp det här i flera filer som har lämpliga ansvarsområden då. Och vi kan väl ta och bryta ut det som har att göra lite med användarhanteringen här nu då. Hantering av det datat, och då har vi väl kanske de två metoderna här då. GetFullName och GetInitials. De har jag tänkt att jag ska bryta ut härifrån. Den här klassen som heter Program till en ny klass. Så då ska jag ta och skapa en ny fil här, jag tänkt mig. Jag kallar väl den person.cs. Och här ska jag väl ta och skapa en ny klass som jag väljer att kalla då person, samma namn som
textfilen och vi skulle ta lite större text så att ni ser vad det är för någonting jag håller på med. Och sen så skulle vi ta och kopiera de här två metoderna. Så där har vi en klass här som innehåller två statiska metoder. Och eftersom den här klassen bara innehåller statiska medlemmar så kan jag tala om att den här klassen ska vi inte kunna instansiera objekt ifrån. Och det gör jag genom att skriva static framför klassens namn. Sådär, vad bra. Nu har vi brutit ut det här till en separat fil då. Då får vi lite mer ordning och reda här. Och nu går det inte att anropa de här metoderna. Jag menar, det fungerar precis som i JavaScript när ni tar och skriver kod i funktioner i en modul. Va? Så kommer ni inte åt de funktionerna i den modulen från en annan modul. Vi tar och börjar med att stoppa in de här i ett och samma namespace också dessutom. Hur gör jag då get full name och get initials tillgänglig så att säga i min klass som heter program här då? Ja, jag har ju flyttat över dem till en klass som heter person så. Då kan jag beskriva person då. För det är ju en typ som finns nu då. Och eftersom det är statiska metoder här nu då så skriver jag bara klassens namn person här. Jag behöver inte skapa ett objekt för att anropa get full name och get initials. Men jag får fortfarande inte tillgång till dem va. Varför det då? Jo, get full name is inaccessible due to its protection level. Det här är ju någonting som ni inte behövt fundera på egentligen huvudtaget när vi har jobbat i JavaScript om metoder är publika eller inte. Det måste vi fundera på här i C#. För metoder kan vara privata, de kan vara publika, de kan vara protected och så vidare. Och det har att göra med liksom att man vill kunna kapsla in och skydda data. Man vill kunna kapsla in och skydda kodmetoder. Och det är det faktiskt som har hänt här. När jag gjorde på det här viset och bara flyttade över det. För get full name och get initial så här, de är privata även om det inte står det. Så blir det så på automatik. Står ingen sån här accessor-modifierare så antas det att den är privat, private. Jag måste göra den publik. Så om jag nu har här nu då i min person så skriver dit public innan här. Så kommer vi se här nu då att get initials kommer vi kunna anropa här. Eftersom nu är den publik och då kan vi anropa den. Medan get full name har vi fortfarande tillgång till här. Eftersom den fortfarande är privat. Vi sätter om den där så att den är publik också. Då har vi tillgång till det. Då har vi strukturerat om det här, brutit ut sånt som hör ihop på något sätt i en separat typ som heter person här. Stoppat in. Skapat en klass som är statisk då eftersom den bara innehåller statiska medlemmar. Så.
Så där. Och allting fungerar väl fortfarande efter de här modifieringarna. Så verkar det ha hejl nu, dina initialer är EN. Mycket är sig likt jämfört med JavaScript. Det finns några saker man måste tänka på när vi jobbar med metoder. Det finns ytterligare saker vi måste tänka på när vi tar och bryter ut det och delar upp det och lägger det i separata filer. Vi måste se till så att alla de här klasserna som vi jobbar med tillhör ett och samma namnrymd. Demo i det här fallet har jag valt att kalla den. Ja. Klasser eller metoder som finns i klasserna som ska vara synliga utanför klassdefinitionen måste vi ta och skriva public framför. Och det här berör väl det parametrarna då, och det berör ju det som vi diskuterar det här. Precis. Det här med att de måste vara av rätt typ. Man kan utelämna dem beroende på om man har angett standardvärden och så vidare. Men det finns faktiskt lite saker här som gör att vi kan göra på samma sätt egentligen som vi kanske är vana vid ifrån JavaScript här. Det finns något som heter parameterarrayer. Och det här är väl kanske någonting som jag tror inte ni kommer att skriva några egna metoder kanske som använder sig av det här. Men däremot kan det vara som så att ni springer på och läser dokumentationen. Då gäller det att förstå vad det innebär egentligen när det står params framför typen som argumentet måste vara av. Men vad är det då för någon vits med det här då? Jo, genom att skriva en funktion som ser ut på det här viset så kan vi anropa den nämligen på två olika sätt. Vi kan anropa den genom att skapa en array som innehåller ett antal värden och skicka med en referens till den här arrayen då och ha den som ett argument. Men vi kan också skicka med direkt så att säga kommaseparerade värden. Där kommer alltså när anropet av metoden är färdig att betraktas internt och inuti metoden som en array med värden. För kompilatorn upptäcker det här och fixar till så att det här skapas en array. Och här kan vi då ta och skicka med hur många värden som helst, alltså bara med kommaseparerade. Det är mycket som är sig lik jämfört med JavaScript, men här har vi någonting som definitivt är olikt. Och det här är väl från en av övningsuppgifterna. Vi kan faktiskt ta och köra den här och diskutera den. Det är något fel här. Vad är det för något som är trasigt här?
Det är helt... Vad ställd jag blev. Jaha, jag tog bort lite för mycket. Det är bra att ha en klass också, såklart. Får ni ju lite ledtrådar av texten som finns med här, men det här är en sak som är väldigt annorlunda jämfört med hur saker och ting är i JavaScript, nämligen att vi kan ha två stycken metoder som heter exakt likadant. Det är fullt tillåtet. Vi har två metoder som heter add här. Och hur skjutsingen är det möjligt det här nu då? Det har att göra med att när kompilatorn konstaterar att det finns två metoder som heter likadant, då måste det vara någon skillnad mellan dem, va? Och skillnaden här, det består i att signaturen är annorlunda. Nu är inte signaturerna annorlunda längre mellan de här. Och vad är då en signatur? Jo, det är namnet på metoden och det är typen som parametrarna är av. Så när kompilatorn tittar på det här så ser den add int int. Och så upptäcker den att aha, det finns ju en som heter add int int här också. Det spelar liksom ingen roll om parametrarna heter annorlunda, va? Utan det är typen som är det viktiga här. Inte vad parametrarna heter, ja. Så det som står före add spelar inte det någon större roll? Så det som står före add spelar inte det heller någon roll? Det gör det inte. Okay. För det är returtypen där och returtypen är inte en del av signaturen på metoden. Så okej, nu är det olika signaturer på de här. Och varför är det här viktigt då? Och varför spelar inte returtypen någon roll då? Ja, okej, vi tittar väl på det första anropet här. Add anropas. Vi skickar med två stycken argument. Det är två stycken heltal. Vilken av de här två implementationerna av add är det som kommer att anropas då? Int får vi på slag på och betyder helt enkelt att det är den här då som avses, eller? Och så är det. Eftersom den identifierar att vi har ett heltal där och vi har ett heltal där så letar den upp den signaturen som heter just add och sen int och int. Så det blir alltså den här implementationen som kommer att anropas då. Då blir det en straffspark i det här fallet att identifiera vilken implementation av add som kommer att anropas. Och då är mycket riktigt double, för så fort som vi skriver en literal med ett numeriskt värde som innehåller decimalpunkt så kommer det tolkas som datatypen double. Varför? Såklart metoden som innehåller double kommer att anropas. Okej då, gör vi det lite lurigare här då. Om jag skickar med ett heltal och ett flyttal då, vilken av add kommer att anropas? Är det tillåtet? Det är double som kommer anropas. Och om man är lite high på hur man ska läsa det här så står det faktiskt att den är det en referens till. Och den här är det två referenser till. Så då väljer den alltså
den som passar bäst. Och i samband med anropet då, när vi skickar över den här då, så överförs ju 6,54 till den där. Och så 123 görs om till ett flyttal implicit automatiskt då, 123,0. Den kommer alltså inte att välja den för att anropa. 123 trillar ju in jättebra som den första parametern, va? Men 6,54 vet inte C-sharp om hur den ska göra om från ett flyttal till ett heltal. Hade jag däremot skrivit int framför det här, då hade den här blivit anropad. Och så är det att det står två referenser här, va? Så det är de två ädd som kommer att användas. Så det är alltså i samband med anropet här som det är viktigt att kunna identifiera vilken av de här två implementationerna av add som kommer att anropas. Och det är parameterlistan som bestämmer det. Returvärdet har ingen som helst betydelse i det här fallet. Ja. Varför kör du så inte om vi tar bort static int? Kommer double att köras flera gånger då? Frågan gäller alltså om det nu är som så att vi tar bort den här. Vi gör väl så här då. Kommer de att göra det då? Det blir trött stack under, då ska man bli jäkligt misstänksam. Det blev ett oväntat felmeddelande där, tyckte jag. Skulle du ställa den här frågan för? Det där borde inte, det där borde vara tillåtet, tycker jag. Ja, det tycker jag också, för den jättenadesan var ju 1,2,3,6,54 och då borde vi om väl, alltså som rent allmänt, borde det inte vara smartare då att köra ett arbete hela tiden. Ja, men alltså det är något fel som är trasigt här. Mm. Där skulle jag vilja prova i en annan miljö. Jaha, förlåt mig. Det är inte det den gnäller om. Mm, jag tänkte väl det. Vi kanske skulle kunna göra så där då. Så då. Den returnerar ut flyttal, då kan ju inte stoppa in ett flyttal hur som helst. Är det smartare att utgå från att alla talen man jobbar med är doubles? Nej. För att? Ja, alltså när vi börjar prata om vad som är smart och inte smart beträffande att hantera tal, så kan vi säga som så här. Man bör försöka undvika att skriva program som överhuvudtaget har att göra med flyttal. Mm. Om man vill göra det enkelt för sig. Datorer är jättebra på att räkna heltal fram och tillbaka. Men så fort som vi går över och börjar köra med flyttal, så är allting en avrundning på det ena eller andra sättet. Och ekonomerna säger att man ska räkna ränta på ränta på ränta på ränta. De är ju ganska intresserade av att det ska vara exakt. Så double, den är väldigt oprecis egentligen. Så ska man verkligen, vill man jobba med flyttal eller vad ska kalla tal som innehåller decimaler och fortfarande ha hög precision, då ska man inte köra med double, då ska man köra med någonting som heter decimal. Ett heltal av typen int, den tar plats 4 byte. Ett double tar plats en 8 byte. En decimal tar plats en 12 byte. Plus att det blir lite jobbigare liksom för den aritmetiska logiska enheten att börja beräkna massa saker. Så man, nej, vi kör inte bara med decimal rakt upp och ner på allting. Mm.
JavaScript har man en helt annan angreppssätt på det här, vi ska inte gå in på, men det är skillnad där i alla fall, för där bryr man sig inte på samma sätt, utan man har gjort det lite enklare. Jag tänkte om lathet är enklare om man har lat och bara köpt ett datum. Ja, om man nu, ja, du, alltså det du är ute efter är egentligen, varför finns det inte liksom datatypen number? Mm. Så, oavsett om det innehåller decimal eller storleken på det eller vad det nu är för någonting. Men här kan vi alltså ta och skriva metoder som heter likadant. Eftersom de har olika signatur, man tittar inte bara på namnet. Och då kallas det att man överlagrar en metod helt enkelt. Om det finns flera olika instanser av den, så att säga. Out-parametrar, det är väl också någonting som kanske är lite ovanligt att man skriver på egen hand. Men det förekommer ju såklart. Men däremot så finns det en hel del metoder i ramverket som använder sig av det här, och därför är det ju bra att känna till om hur det fungerar. Och här finns det en liten nyhet i C-Sharp 7.0 som precis har släppts ju, jämfört med hur det har sett ut tidigare beträffande out-parametrar. Så vi tittar väl på det här exemplet innan paus. Hade jag stått förra året och gjort den här presentationen så hade jag varit tvungen att skriva på det här sättet. För en out-parameter. För det, på det tidigare versioner av C-Sharp så har den varit tvungen att vara deklarerad innan man använder den. Nu har man gjort det lite enklare att man kan ta och deklarera den i samband med att man definierar den här out-parametern. Och den har räckvidden alltså utanför if-satsen här också, det är bäst att påpeka här. Hur fungerar det här då och varför finns det? Jo, om vi nu tittar på int här så är det här ju en värdetyp. Det kommer ni kanske ihåg då från JavaScripten att vi har två olika huvudtyper av värden egentligen. Vi har referenstyper och vi har värdetyper. Där heltal int, det är en värdetyp. Medan en sträng här i C-Sharp, det är en referenstyp. Som vi alltså, och en array också en referenstyp. Men det som vi kan göra med out här, det är att vi så att säga gör om vår parameter som är av en värdetyp till en referenstyp. Det betyder helt enkelt att det som man gör här, jo, då skapar vi utrymme i på stacken för vår variabel här då, och så allokeras det upp 4 byte för den. Odd refererar alltså till det här, kopplat till de här 4 byten. Sen i samband med när man anropar den här try-parse-int så kopplas number till exakt samma minnesutrymme som odd har. Så allting som vi gör med number här kommer att påverka det värdet som odd får. Varför gör vi då på detta? Jo, en sanning med lite modifikation är att en metod kan bara returnera ett enda värde. I det här fallet så är vi intresserade av att den här metoden, den ska returnera true eller false beroende på om man anropar den och matar och användaren matar in ett heltal som är udda. Då ska den här metoden returnera true. Annars så ska number eller sättas till det standardvärdet som int har som är 0 och sen så returnerar vi false.
Så om allting går bra här och matar in 359 eller 353 så ska den här returnera true samtidigt som odd ska få sitt värde via number. Och det är då vi har glädje av out-parametrar. Så ska vi se, då ska vi hoppa in i den här metoden. Och så förväntar den här på att jag ska mata in ett värde. 5 till exempel. Och det som har hänt här nu då, det var att den läste in ifrån tangentbordet. Strängen 5. Den försöker tolka strängen 5 över till ett int. Och det här gick ju jättebra att göra och då hamnar femman i number. Sen det som vi dessutom vill kontrollera här nu då, det är ju att number är udda också. Och det är den ju om man tar modulo 2 lika, och den är lika med 1, för då är ju resten 1. Då ska vi ta returnera true. Och det är det som vi gör här också. Och odd har fått värdet 5. Då har vi så att säga fått tillbaka två värden egentligen från den här metoden. Dels true och sen så har odd fått sitt värde 5. Och 5 är ett udda tal. När vi tittar på de här metoderna som finns i ramverket som .NET Core utgör, så finns det en hel del metoder som heter någonting try. Och det den gör då är att då försöker den hämta ut ett värde om det här, eller vad det nu är för någonting. Tolka ett värde, vad det nu med en månne vara. Och ofta så är de uppbyggda då på att den returnerar då true eller false. Och att vi kan skicka med en out-parameter. Med andra ropet av dem. Och då får vi tillbaka det tolkade värdet. Eller det värdet man har försökt hämta ut från något, i något sammanhang. Och hamnar ändå i det här fallet. Odd. Så hittar man en funktion som kräver. Eller metod som kräver out int och så någonting. Så måste jag anropa den med out int och så någonting. Hög tid att ta en paus. Vi tar 10 minuters paus. Och så kör vi igång igen vid 20 över. Så vi pratade lite om out-parametrar innan pausen. Och finns det något som heter ref-parametrar också tyvärr, som påminner väldigt mycket om out-parametrar. Den enda skillnaden mellan de här två är väl egentligen att en ref-parameter använder det reserverade ordet ref här i samband istället för out. Men skillnaden är då att argument som man skickar in här måste vara initierat till ett värde. Så fort som det står ref, då ska det vara ett värde som den har, annars så fungerar det inte. Sen en avslutande bild här innan jag ska ramla in på och nästan koda en övningsuppgift, den här ordmekaniken har jag tänkt mig. Krävs här att returtypen i examinationsuppgiften på en av metoderna är dynamic. Varför vi ska returnera en anonym typ, varför vi inte har lärt oss än i kursen hur man skapar egna typer och så här. Men så därför så finns det en metod som har returtypen dynamic, men det är snudd på att det här är bad practice. Men ni ska göra det i alla fall. Jag vill bara liksom uppmärksamma er på att man bör nog fundera både 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 gånger innan man skapar en metod som har returtypen dynamic. Så här ska man ju alltså inte göra.
Som att i ena fallet så returnerar den ett heltal av typen int och i andra fallet så returnerar den en sträng. Och för att man ska kunna skapa en metod som returnerar både ett heltal eller en sträng då, så kan vi ju inte ha returtypen på den här funktionen foo till int eller string, utan istället dynamic. Men så här bör man alltså inte göra, förutom i examinationsuppgiften då på en av metoderna då. Nog sagt om det. Man skulle kunna ta och skriva objekt där också, men dynamic är lite latch, mer latcho tycker jag. Men även objekt i vägverket? Nej, det vill jag inte säga egentligen. Det står inom citattecken där också, så där liksom, ja, det är lite bad practice på det hela. Man bör nog inte utforma dem så att de kan returnera två värden av helt olika typer egentligen. Okay. Det är det handlar om. Utan nu ska vi ta och titta lite närmare på en av övningsuppgifterna då, har jag tänkt mig. De här, häftig temperaturomvandling, produkten av heltal, fundamentala endimensionella array, statisk addition. Så de handlar ju mycket om metoder och returvärden, datatyper och så vidare. Man så försöker peka på de skillnaderna som finns jämfört med hur det ser ut i JavaScript som ni har tillbringat en och annan timme med hittills under utbildningen. Om vi kommer ner till de två avslutande här, sista medlen från Titanic respektive ordmekaniken här nu, så handlar det om mer om egentligen, okej, hur läser jag en fil då? Först och främst, det är väl det som sista medlen från Titanic handlar om. Och den behöver jag nog komplettera med lite. Sista meddelandet från Titanic där jag, för i alla fall om man kör Ubuntu, för då fungerar inte klassen som är med då, om man inte stänger av att den ska generera ljud. För det fixar inte .NET Core på Ubuntu, uppenbarligen. I alla fall inte det som vi provar på här igår. Men det, klassen är ju förberedd för det, som tur är. Som piper och lever om. Men det behöver jag komplettera där med lite information där. Ordmekaniken här då, det handlar ju också om lite om filhantering. Och så handlar det om samlingsklassen som heter Dictionary. Array vet ni nu vad det är, vad för något. För den har vi jobbat med. Vad kallar vi det egentligen? JavaScript-kursen kommer jag inte ihåg, men associativ array kan man ibland springa på begrepp som. Och det handlar om helt enkelt att det fungerar som en array, men istället för att ha ett heltalet 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 som index, så bestämmer jag själv vad indexet är. Och det där jobbar ni faktiskt med i den första examinationsuppgiften i JavaScript-kursen, där ni skulle skapa en frekvenstabell över värden. För då skapade ni på något sätt då liksom hur många värden det var som fanns. Exakt samma examinationsuppgift här, bara att ni ska inte skriva det i JavaScript utan ni ska skriva det i C#. Men då behöver ni känna till lite runt omkring det här med dictionary då, som där vi kan koppla vilket data som helst som nyckel till vilket värde som helst som värde då. Och det är väl därför som jag vill ta upp den här och visa kanske att det finns lite olika alternativ att lösa uppgiften på dessutom. Och då kommer det innebära lite filhantering, vi kommer att ramla in på just dictionary-biten. Hur bär jag mig åt om jag har en textsträng? Jag vill dela upp den här i enskilda ord. Och så vidare. Det är det som det här kommer att handla om. Så ordmekaniken då.
Och det man ska ta och göra i den här uppgiften då, enligt uppgiften, nu kommer inte jag göra den exakt enligt uppgiften här, utan jag kommer väl att skriva all kod i main-metoden. Ni ska inte få hela lösningen här serverad, utan den får ni läsa er till i så fall, för den finns ju publicerad. Men det som man ska ta och göra här hur som helst, det är att man ska ta och öppna en textfil här och läsa igenom den här textfilen, och sen så ska vi titta på hur många gånger ord förekommer i den här textfilen. Och så ska man då kunna då ta och kanske skriva ner till en textfil också, så som det står här. Vi ska nöja oss med kanske i alla fall till att börja med att läsa den här då och analysera, och det är regeringsformen, första kapitlet och andra kapitlet som vi ska ta titta på att analysera. Och vi kommer att ställa oss inför en mängd olika problem här som vi ska försöka lösa under resans gång då. Så där, rent sån här som på en main-metod, står det program.css, den behöver inte heta så, filen som sådan, och klassen behöver inte heta så heller, det är som tradition så heter det så här i C-shop-världen. Så det här exekveringen börjar hur som helst av programmet, och den börjar i metoden main. Nu ska vi ta och skicka in argument in till den här, har jag tänkt mig också, så därför så finns det parameterlistan här och så står det ju string array args här. Så vi ska skicka in lite argument in till den här också dessutom. Vi ska öppna en fil som vi ska ha in här också i den här katalogen. Så måste vi bara snoka reda på den filen också då. Och för enkelhetens skull så får den väl ligga i projektkatalogen också. Och regeringsformen, dödsstraff får icke förekomma, och vi får inte ha kroppsstraff eller någonting så här i det här landet och så vidare. Så, ja, men hur många gånger förekommer de olika orden här egentligen? Det är det som är det intressanta. Och med ord, vad är definition på ett ord i det här fallet? Ja, det är inte en siffra till exempel, kan vi säga. Det är inte ett mellanrum eller någonting sånt här, utan ord, det är behålla. Meningsyttring, det är ju ord det. Paragraftecken, det är inget ord. Punkt är inget ord och så vidare, va? Så det första som vi måste lösa här då, det är att läsa in hela den här texten då. Det här kan man ju angripa på rätt så många olika sätt när man löser den här. Kan vi ta det på ett traditionellt sätt att lösa den inledningsvis, och så får vi se hur mycket tid det är som går åt egentligen. Öppna och läsa en fil, det kan man göra på en mängd olika sätt. Man kan välja att läsa in hela texten på en och samma gång och få hela textens fil i en enda sträng. Vi kan välja att läsa in den här så att vi får varje rad i för sig och få en sträng array med andra ord då, med hela filen. Och det är så jag har tänkt att vi ska titta på det här inledningsvis i alla fall. Så vi ska läsa in alla rader. Och då behöver vi använda oss av typen file. Och typen file, den finns i system.io som jag är tvungen att använda mig av. Så när jag står här i editorn här nu då, och ser att det är ett rött streck under file här, vill jag komma åt det här på ett snabbt sätt, så kan jag såklart klicka på glödlampan och välja usingsystem.io. Annars kan jag då, om jag inte vill släppa tangentbordet, trycka på kontroll punkt och pil ner och sen usingsystem.io, så kommer den att läggas till alla överst i källkodsfilen här. Och den metoden som jag vill använder mig av här är väl read all lines, som returnerar en string array som vi ser här.
opens the text file, read all lines of the file and then closes the file, står väl vidare där, va? Så den här stänger filen automatiskt efter sig också. Det var ju trevligt. String path här, så står det, det är alltså sökvägen till filen det. Och filen, det är ju den här det. Som jag kan ange. Bra, då har vi skrivit lite kod. Sätter en brytpunkt. Och sen så trycker jag på F5 på Windows-tangentbordet här. Och det som vi har ser här nu då, det är väl att lines innehåller 92 stycken element där varje rad finns som ett element här nu då. Så det har fungerat jättebra att läsa in den här. Vad bra. Det enda som är nackdelen här nu då, det är att jag har hårdkodat in vad, vilken fil det är vi ska öppna. Men om jag nu vill kunna skicka med det här som ett argument in till mitt program då. Hur gör jag det då? Jo, det kan jag just ta och göra. Såklart, det ska jag visa. Men vad ska jag välja här att öppna? Jo, de argumenten till applikationen får jag tag i genom att använda mig av den här parametern. Args, som den som standard heter. Och vill jag ha tag i den första här då, så är det ju args 0 som gäller. Det är den första parametern som jag är intresserad av. Jaha, okej då. Vi sätter väl en brytpunkt på nytt här igen och trycker på F5. Och det här gick ju inte alls bra. Får vi någon ledtråd, tror jag. Har det hänt någonting någonstans? Inte mycket som har hänt här. Som vi får reda på något. Men det står att en exception occurred. Det betyder helt enkelt att det var något fel som blev trasigt. Det gick åt pipan här. Och varför det då? Jo. Vi har inte skickat in några argument till vår applikation. Överhuvudtaget här. Och därför som den här kraschar. Så hur bär jag mig åt för att skicka in mig argument in hit då? Ja, när jag kör det här i Visual Studio Code som jag gör här nu, då finns det två olika alternativ som jag har här. Egentligen. Vill jag köra med FM och Ctrl FM och sådana här saker, så styrs det via launch.json här, vilka argument det är som jag kan skicka in. Så om jag öppnar launch.json så hittar vi någonting som heter args här. Och det är en array med värden jag kan skicka dit. Och det som jag är intresserad av här, det är ju namnet på den här textfilen, va? Så det är det första argumentet. Hade det varit som så att jag skulle skicka med ett annat argument då, så hade jag kunnat göra det genom att bara komma separera dem inom hopparenteserna. Men vi ska ha ett argument in i den här. Så sparat den och sen så kan vi väl provköra det här igen då. Nu gick det bra att köra det och vi har lyckats läsa in 92 rader ifrån den här textfilen genom att skicka med ett argument. Så här hade jag kunnat köra applikationen ifrån terminalfönstret också. .net run. Då har jag fått skriva just .net run och sen parameterlistan eller argument som jag vill skicka in här. Nu bör den inte krascha, det bör inte hända någonting överhuvudtaget när jag kör den på det här viset, eftersom det enda som den gör, den läser in det här, den har ingen vidare output ifrån programmet, så vi ser ju inte så mycket av det egentligen. Där har vi ett sätt att göra det på när vi kör .NET run ifrån terminalprompten, eller så skickar vi med argumenten i launch.json. Ja. Och där skulle man kunna skicka in 10.000.txt-filer. Här skulle man kunna skicka in hur många argument som helst. Ja. Det är bara att komma och separera dem. Men måste man ha flera
Här är det ju en array, va? Aha. Det är därför som det står args inom hakparentes 0, så det är det första elementet som... Så det är motsvarande argument heter den väl, va? I JavaScript som vi har till funktionen. Så där vi får tag i en array-liknande objekt som vi kan iterera igenom för att få tag i de enskilda argumenten. Här är det en array rakt upp och ner helt enkelt. Men vad bra, vi har kommit en bit på vägen. Tror det eller ej. Se vårt lilla problem. Vi har läst in det här i alla fall. Sen är det ju så här att på något sätt så vill man ju loopa igenom de här raderna, rad för rad. Så börjar vi med en sån sak. Och då kan vi ta en for each loop här nu då. Sen för enkelhetens skull så bara tar vi och skriver ut. Raderna, va? Konsol måste vi fungera också. Control.usingSystem. Sådär. Och kör vi det här nu så bör vi få ut i vår terminalfönster är det väl som jag har ställt in rad för rad som jag läste in ifrån textfilen, va? Så vad bra, då kan vi loopa igenom den här rad för rad dessutom. Men det är inte det här vi ska göra. Med varje rad vi springer på. Utan det vi ska göra med varje rad. Det är att jag ska ta dela upp den här raden som jag har fått in här. Ett kap-punkt, statsskickets grunder. Det ska delas upp i ord då. Där ett ord får väl kanske vara då. För enkelhetens skull så får väl ordet vara kap, statsskickets grunder, va? De tre orden ska det här delas upp i. Hur ska man då göra en sån sak då? Ja, det finns ett antal olika alternativ som vi kan jobba med här egentligen. Och vi kan jobba med någonting som heter string split. För att dela upp det. Den enklaste sättet att göra på det är dock att använda ett reguljärt uttryck. Och när vi jobbar med reguljära uttryck i C-sharp så använder vi oss av typen regex. Och det är det som jag tänkte jag ska ta och använda mig av här. Så. Och det som den kommer att göra här nu då, det är att den kommer att returnera en array med ord. Så. Words får den väl heta då. Och sen så var det regex som jag skulle använda mig av, va? Och den finns också i en annan än de som jag redan tagit in här. Så using text regular expressions är den som måste användas här. Så nu har vi alltså tre usings här uppe. Och det vi ska göra där, det är att använda oss av split. Och vad är det för någonting vi ska ta och splitta? Jo, det är line. På vilket sätt ska den här splittas då? Ja, då ska jag ta och mata in en sträng och så skriver jag ett snabel A framför strängen här. För att den här strängen innehåller escape-sekvens. Eller för att jag ska slippa jobba med escape-sekvenserna här så... vill att strängen ska tolkas rakt upp och ner som den är. Och då ska vi se W plus ska jag använda mig av här. Det här innebär helt enkelt att den kommer att dela alla strängar. Eller dela upp den här strängen och den kommer göra det på alla white spaces, punkter, utropstecken, kolon och allting sånt här. Så vi nöjer oss väl med det där så länge. Och så har vi en brytpunkt där och sen så kör vi programmet på nytt igen. Och då ser vi det som vi får tillbaka här nu då jämfört med strängen här då, line. Så har den här nu delats upp den här så att vi har ett kap statsskickets grunder här nu då. Så bra, nu har vi delat upp den här. Nu kan vi börja räkna orden också, va? Eller hur?
Ja. Att göra om alla till lowercase. Nu är frågan här gäller nu då, ha stora och små bokstäver. Vi väntar med det. Vi ska ta och strippa bort ettan också har jag tänkt mig. Ja. Men vi bara nöjer oss med det här så länge så ska vi återkomma till det här med hur bär jag mig åt för att göra om de här till små bokstäver. Ja, det väntar vi med. Nu har vi våra ord här nu då. Och ska jag loopa, kan jag ju loopa igenom de här orden och stoppa in dem i den här frekvenstabellen. Så då har vi en ny for each loop då. Och då ska vi undersöka varje ord. Och de ska vara ifrån samlingen words. Då loopar vi igenom de här alla orden som finns. Och nu är ju tanken då att jag ska kunna då ta och mata in då till exempel så att statsskicket eller vad sjuttsen det stod så att den förekommer en gång, två gånger, tre gånger, fyra gånger och så vidare va. Så är ju tanken att det ska fungera. Och för att jag ska kunna få den här funktionaliteten här nu då så måste jag använda mig av ett dictionary. Det som vi traditionellt kanske är vana vid att jobba med då, det är väl kanske en array liksom att på index 0 ska vi ta och räkna upp 4, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Men istället för att ha nollbaserat index så har vi ett index, en nyckel, en key som utgörs av en sträng istället. Och då kan vi inte jobba med en array längre utan då måste vi jobba med någonting som heter dictionary. Och det är det som vi ska ta och skapa oss ett dictionary här. Okej då. Ett dictionary där kan ha precis vilken datatyp som helst som nyckel. Och du kan ha vilken datatyp som helst som ett värde. Nyckeln här ska vara en sträng va? Och värdet ska vara ett heltal av typen int. Vi ska räkna från 1 till 2 till 3 till 4 till 5 till 6 och så vidare. Så då måste jag tala om här nu när jag skapar mitt dictionary vilken typ som nyckeln ska vara i. Och mellan mindre än och större än tecken får jag då ta och skriva string som är nyckelns typ. Och sen så vad värdet ska vara för någon typ. Och det här måste jag skapa och instansiera ett nytt objekt som blir då av typen dick. Och då måste jag upprepa det här igen. Och rött under kontrollpunkt. Jag ska använda mig av en speciell samlingsklass här nu så då måste jag göra using system collection generic. Det ska vara en generisk samling i det här. Och det som är det som kallas då generic här, det är det som jag skrivit här. Helt enkelt. Där jag talar om typerna som ska gälla för den här. Som ni ser här nu då så finns det ju två olika skolor som jag har pratat om när man deklarerar variabler. Jag är tvungen att upprepa hela den här raddan. Allra först för att tala om vad dictionary ska vara för någon typ. Sen så är jag tvungen då att ett instansierat objekt. Ibland är det skönt med var. Dictionary här kommer att bli av den här typen. Den här kommer att bli av den här typen helt enkelt, dictionary string int. Kompilatorn kommer att se till det så att säga. Men det blir kortare att skriva var. Okej då, då ska jag ta och populera det här dictionaryt då. Som andra ord, är det som så att ordet inte finns i dictionaryt, då ska jag lägga till det i dictionaryt va? Är det som så att det finns, då ska jag öka dess värde med 1. Så då måste jag väl undersöka då om det nu är som så att vårt dictionary innehåller den här nyckeln som ord refererar till. Är det som så att ordet förekommer i dictionaryt? Okej, vad ska vi göra då? Jo, då ska vi ta dictionary ordet
och öka dess värde med 1. Va? Då kommer vi öka värdet med 1. Vi slår upp vilket värde vi ska öka med hjälp av den strängen där. Va? Och är det som så att den inte förekommer någon gång här, så är det ju första förekomsten av den. Då sätter vi det värdet till 1. Och det här är ett ganska traditionellt sätt att göra det här på. Och ni var fler än 1, 2 och 3 som gjorde ungefär på det här viset i den första examinationsuppgiften i JavaScript-kursen. Då hade ni inte något dictionary, utan då löste ni det här på lite olika sätt. En hel del löste det med att ha 2 parallella arrayer. Andra gjorde det på andra sätt. Dictionary är ett rätt bra sätt att göra på. Det här är dock en rätt så långsam implementation. Men det löser vårt problem. Då ser vi väl här. Kan vi se det här på något bättre sätt? Vi ser inte så mycket av det egentligen, men 1 förekommer en gång, kap förekommer en gång och statsskicket förekommer en gång och grunder förekommer en gång. Vi har på något sätt i alla fall analyserat den första textsträngen som kommer in här, och den verkar ju räkna på saker och ting, va? Onekligen. Om vi sätter en brytpunkt här nere då, så kör vi väl igenom hela filen då, kan man ju hoppas. Eller hamnar vi hamnar utanför scopet här. Det var ju inte så jäkla bra. Det kanske smartare att ha den utanför for each-loopen, så att vi har tillgång till resultatet utanför for each-loopen. Vad sätter jag brytpunkten någonstans? Varför gör den på detta viset? Gå in och ändra på det här. Integrated console istället. Vet om det finns något sätt att sätta det som en standard att konsolen ska vara extern konsol till exempel. Det här har ju att göra med när det genereras upp den här informationen, och jag tror inte, jag känner inte till något sätt som man kan göra det på. Det finns en förskräcklig massa olika grejer du kan gå in och påverka under preferences settings då, där man kan välja om det ska vara på användarnivå eller på det aktuella projektets nivå.
men liksom om man, mig vetligt så, så finns det inte någonting som har att göra med debuggen just ihop med det här. Men det, det finns ju en och annan inställning här. Jag har inte koll på alla. Jag har inte sprungit på någon sån information i alla fall när jag grejat med saker och ting. Med rätt så lite ansträngning så har vi lyckats i alla fall hur som helst åstadkomma någon form av frekvenstabell här. Det är en högst osorterad som ni ser. Så pratar du någonting om att du vill ha, du vill att det ska vara stora bokstäver, va? Eller ja, små? Ja. Okej då. Då tar vi lite link här för det är kortast att skriva. Just det, rött streck under, usingsystem.link. Sådär, nu har vi en samling med små strängar med, som bara innehåller gemener. X representerar varje enskilt ord i varje enskilt värde eller varje enskilt element. Det är bäst att säga. Kan lika gärna skriva for-loopar och annat för att få göra de här grejerna, men det här är ett väldigt, väldigt mycket kortare sätt att uttrycka det på. Därför så väljer jag att göra det här. Hur ska man då läsa det här då? Jo, vi har en typ som, heter, som är regex, den innehåller en metod som heter split. Split i sin tur returnerar en string array som ni ser. Den här arrayen är intresserad av att loopa igenom och plocka ut alla de strängarna som inte innehåller en siffra. Det är därför jag skrivit ett stort D där. Det betyder ju att den ska inte innehålla det. Skriver jag ett D där, litet D, då vill jag ha alla ord som innehåller en siffra istället. Jag kan ju skriva på det viset och ta icke framför här istället. Men vi nyttjar våra kunskaper beträffande reguljära uttryck. Mina begränsas ungefär till det som vi ser nu. Men. Det som jag åstadkommer här nu, hur som helst i alla fall, det är att vi åstadkommer en array med massa ord som med enbart gemener och det förekommer inga siffror överhuvudtaget här i, va? Ettan har försvunnit, statsskicket ser inget stort S på längre, va? Och när vi tar och kör igenom det här nu då. Jaha. Sorry. Så är det bara ord med gemener eller gemener i orden och det förekommer inga ord som innehåller några eller siffror överhuvudtaget. Så vi har filtrerat bort en hel del.
Vi kan välja att sortera de här på nyckeln då, ordet. Vad blir effekten av det då? Ja, de sorteras från A till Ö. Allting. Jag kan ju sortera på värdet också, om jag så skulle önska. Och då ser vi att I förekommer 81 gånger eller 77 gånger. Det är de som är mest frekventa, de här orden. Så det här med link, det underlättar kodandet en hel del. Sen så kanske jag vill ha de mest frekventa överst, då kan jag ha omvänd ordning på sorteringen. Då hittar vi ju i alla överst här. Och jag är bara intresserad av det mest frekventa ordet överhuvudtaget här så. Så kan vi ta det första då. Då får vi ut att I förekommer 88 gånger. Om det andra till förekommer lika många gånger. Om det andra förekommer lika många gånger så bryr den sig inte om det. Det är som att ta index 0. Det här är som att ta index 0. Det är frågan och svaret på den frågan är ja. Skulle jag vilja göra som så att jag vill jag måste fundera, jag vill inte ge för mycket. Man kan ju gruppera dem. Jag kan ju liksom räkna igenom här, precis som jag har räknat antalet ord här. Ju, så kan jag ju gå igenom det här fortfarande en gång till, ytterligare en loop. Och se liksom, aha, hur många är det som, hur många ord, vilka ord är det som förekommer 88 gånger? Och då får jag ut alla ord som förekommer 88 gånger. Det här är ett rätt långsamt sätt att göra det på och hur som helst så skriva den här historien. Det där kan vi uttrycka faktiskt lite enklare. Eller snabbare. Try var det något som hette, va? Vi ska prova att hämta ut ett värde. Vilket värde är det vi ska hämta ut? Jo, nyckel som Word har. Och vi ska laga det värdet i count. Det trevliga med try get value i det här sammanhanget är som så att den inte hittar ordet. Då kommer count att få standardvärdet som int har, det vill säga 0. Och det blir ju jättebra. För då kan vi det var väl tusan. Count så. Öka värdet innan vi stoppar in det i vårt dictionary. Det är ju centralt att skriva plus plus före här. Får jag inte skriva plus plus efter för då blir det tokigt, va? Så count är lika med noll om ordet inte förekommer. Och så räknar vi upp 0 till 1 och stoppar in det i dictionaryt. Hade jag skrivit count plus plus så hade vi stoppat in värdet 0 i vårt dictionary och sen så räknat upp counts värde med 1. Med andra ord skulle alla ord få värdet 0 i så fall. Inte så bra. Mycket bättre. Så förhoppningsvis kommer den att skriva ut i 88 här fortfarande efter den här lilla förändringen av algoritmen.
Men det finns ju enklare sätt att göra det här på, såklart. Vi kan väl byta words, vad den vill heta istället där. Eller ska vi göra det på det viset? Hur mycket ska jag visa i det här egentligen? Vi tar och visar, jag bara tar klipper och klistrar här. Ett exempel som är förberett. Det här bygger på liksom att vi läser in raderna och stoppar in dem i en array och allting sånt här, va. Men det är ju lite sådana här designbeslut som man måste ta. Om jag istället väljer att läsa in all text på en och samma gång här då får jag en jättesträng här. Och den här jättesträngen kan jag ju dela upp. Jag kan ju filtrera bort alla ord så att säga som innehåller bokstäver. Jag kan göra om dem till små bokstäver, va? Sen här kan jag göra med någonting som heter group by. Och det här är lite linkuttryck. Och sen så kan jag ju sortera och sen kan jag göra om det här till ett dictionary också. Dot first. Ser vi. Inget bra namn på det här längre, men nu ska vi se om det här funkar. Övrigt 5 kom det ut nu. Vad sorterar vi på? Okej. Okay. Sorterar i inte på hur många gånger orden förekommer, utan nu var det sorterat på O från A till Ö i, här istället. Men i princip alltså så kan jag skriva allting i ett enda linkuttryck för att analysera den här textfilen. Ja, det går att skriva allting i ett enda uttryck hur som helst, men det här är bara liksom ett annat sätt att uttrycka det som vi började med här. Nämligen att loopa igenom våra samlingar och här ord för ord och göra saker och ting. Vilket sätt ska ni välja då? Ja, det som ni känner er mest bekväma med. Det som jag vill visa med den här lilla övningen är att det finns alternativa sätt på allting. Man skulle kunna ta och jobba med de olika elementen här i arrayen parallellt också, ha parallell exekvering, och då får vi upp exekveringshastigheten lite grann om det nu skulle vara intressant i ett sånt här exempel. Gör det sättet som ni känner er mest bekväma med. Och där ni känner att ni har koll och kontroll på vad det är för någonting ni håller på med. Men om ni är ute och letar information så blir inte förvånad om ni springer på sådana här uttryck då som använder sig av link då. En liten avslutande sak kanske först. Som inte skulle skada om jag visar på nytt igen, tror jag. Vi tar den här ursprungliga koden där vi öppnar filen och läser in rad för rad och stoppar in i en array. Vi kan ju behålla den här lite slugare algoritmen. Och då har vi vårt dictionary där. Vi loopar igenom det och skriver ut det på skärmen. Vi kollar så att det där funkar fortfarande. Och det gör det ju. Det kommer ut någonting i alla fall. Så vill jag ut det här i en JSON-fil också då. Hur ska man göra en sån sak då? Ja, då får man ju jobba någon JSON. Det finns ju liksom inte inbyggt i C-sharp här. Microsoft tillhandahåller inte ens någon typ för det.
på ett enkelt sätt åtminstone. Utan det som alla som håller på i C-sharp, när man jobbar med det, så använder man en typ som heter JS Convert, eller JSON Convert från Newton Soft. Och det är den som vi ska ta och använda då. Men för att kunna använda den här så är vi tvungna att plocka in den här, för den ligger utanför hela .NET Core. Så det som vi behöver göra här först och främst, det är att lägga till den här modulen, om jag uttrycker mig så då. .NET add package Newton soft.json. Och det som händer här nu då, det är att den kommer alltså gå in här i projektfilen och lägga till information. Det är det som det här kommandot gör, helt enkelt. Och det den behöver göra här nu, det är att bygga om allting. Restore väljer vi där och så tar den och läser in de grejerna som behövs. Inga spår av den här. Men det är det som den här gör hur som helst då. Nu har jag tillgång till att arbeta och jobba med den här, så nu skulle jag kunna då ta och använda mig av JSON Convert och using newtonsoft.json .serialize object. Och vad är det för någonting jag vill serialisera? Jo, dictionary. Kommer jag inte ihåg vad den typen heter i orden. Formatting dot indented. Så den blir indenterad. Och det här blir ju en JSON-fil. Eller en JSON-sträng. Tar lite tid, men det blev lite långt. Innehåller massa cache return line feed och indenteringar och såna här saker. Det här kan jag utan problem skriva ner i en textfil såklart. Likväl som jag kan ta och presentera saker och ting i konsolfönstret i form av JSON-data istället. Självklart så kan jag ju läsa en textfil och läsa in en text och sen så tolka. Istället för serialisera objektet får jag deserialize. Men det gjorde jag ju förra föreläsningen, så det tänkte jag, det tar jag inte att visa här idag. Men hur som helst, det som är viktigt att ha med sig här nu beträffande de här delarna. Det var .NET add. Hur jag bär mig åt för att lägga dit ett nytt paket, va? Och att jag då tvungen att använda using newtonsoft.json, och då kan jag använda mig av JSON Convert och dess medlemmar för att hantera just JSON-data. För examinationsuppgiften där ska ni läsa in en textfil med massa JSON-data med massa heltal som ni ska analysera. Och då behöver ni göra på det här viset för att komma vidare med den uppgiften. Så det var det jag tänkte skulle plåga er med idag. Nästa vecka då, om vi tittar på vad det är för någonting som... är schemalagt.
så är det examination på torsdag, fredag. Måndag så kommer jag lägga ut tider som ni kan anmäla er till. Och på onsdag så är det handledning. Och på tisdag så är det uppsatt att det är en peer instruction. Jag stryker den. Peer instruction. Jag hade funderingar på om jag skulle ha någon live-programmering eller någonting sånt där. Men jag är mer inne på att jag kör en handledningstid där istället. Jag tror att ni är mer betjänta av det, ni som planerar att examinera torsdag, fredag. Så ingen peer instruction alltså på tisdag, utan då blir det handledning. Jag kommer väl att göra en schemaförändring under måndagen där. Okej, okay. Ja. Kommer det ske en andra handuppräckning digitalt? Ja. Frågan gäller här om det kommer bli någon form av andra upprop. Och det kommer jag att köra och kommer lägga ut här i nästa vecka så att den är öppen måndag, tisdag, onsdag. Men det, jag vill inte lägga ut den informationen än, utan det kommer jag att göra under nästa vecka. Och tack för idag.